Höger 2 som nyper kommer här. 40. Och sen vänster 3 minus. Och... höger 5 över krön 120 och vänster 5 halv lång som nyper något 80 och höger 4 plus sten inner 80 och vänster 5 minus vänster 5 minus lång nyper 4 plus 100 och höger 6 över krön 150 och vänster 4 plus 80. Vänster 4 plus 80 och höger. Titta på något, vilken jävla fitta. De fyra vi hade alltså. Jag såg ingenting. Jag såg en jävla fitt, jävla helvete. Stiga vi i vegetarian. Kör i skallen. Nyper något 200.